3309 L är matte 2BC och vux och matte 2B. Och sen i matte 2A 3165 beräkna basen B i den likbenta triangeln med höjden 1,8 meter. Okej. Om den här är 3,8. Vi kallar den här för x först. Vi kallar basen är lika med 2x då. Det är den som vi ska. Men x måste vi räkna först genom Pythagoras sats. Så x upphöjt till 2 är lika, adderar det med 1,8. Är lika med 3,8. Så det ser ut som 11. 118 där. 11 är 1,8. Så, bättre. I kvadrat också. Båda. Pythagoras sats. Så att subtraherar vi båda led med 1,8 i kvadrat. Så har vi bara x upphöjt till 2 är lika med 3,8 i kvadrat minus 1,8 i kvadrat. Tar vi roten ur båda. Så har vi x är lika med. Roten ur av 3,8 i kvadrat minus 1,8 i kvadrat. Så får vi 3, vi ska två gällande siffror, så det är 3,3. Centimeter är det, inte centimeter. Och då måste vara den här 6,6 meter. Och 6,7 står där, ska vi titta, gånger 2. Multiplicera med 2. Shift ans. Multiplicera med 2. 6,69, ja, det är 6,7. Det är den som jag har påpekat många gånger att man ska inte omvandla direkt. Så, ungefär ser vi. Ungefär fortfarande allting den där. Ungefär.